södra Sudan. Men Garang är i själva verket arkitekten bakom myteriet. I hemlighet har han grundat en grupp som kommer att strida mot regeringen i över 20 år. SPLA. Garang kommer inte att kväsa upproret. Han reser till södra Sudan för att leda det. ...1983 kommer kriget allt närmare Davids hemstad. En dag tar hans stora syster med honom till stationen. Hon berättar inte vart de ska. Men efter 5 dagars tågresa är de framme i huvudstaden Khartoum. Stora systern säger att här ska han bli vuxen och tjäna pengar. David är 8 år. Jag tyckte det var jätteokej. Och jag var glad när hon sa till mig så. För jag har längtat att bli vuxen. För jag ser alltså att min mormor och min mamma och sånt där, alltså, de tar hand väl om mig. Och de behöver en stark man bredvid som kan hjälpa till. Och det skulle bli du? Vad han inte vet är att andra saker ska ske som gör att han aldrig kommer återse sin mamma eller mormor. I södra Sudan rasar inbördeskriget vidare. Landets ekonomi är usel. Och president Nomairi är en pressad man. Hans tolkning av Koranen med stympning och piskning stämmer inte med sudanesernas bild av hur islam ska efterlevas. Och nu har folk fått nog. Uppretade medborgare ger sig ut på gatorna och uttrycker sin avsky mot presidenten. Nomairi är på statsbesök i Washington när han till sist förlorar stödet från sin egen militär. Och sudaneserna får hoppet tillbaka. Den nya militärregeringen släpper politiska fångar, avskaffar sharia-lagar och utlyser så småningom fria val. Men man har också en plan för södra Sudan som kommer få fasansfulla följder. Regimen i Khartoum börjar beväpna arabiska nomadstammar och beordrar dem att operera från provinserna runt södra Sudan. En av provinserna heter Darfur. Milismännen får fria händer att överta lokalbefolkningens boskap och ägodelar med våld. Regeringen vill knäcka stödet till SPLA. Men i själva verket håller man på att skapa ett monster. David har hamnat i bråk med sin stora systers man och har stuckit hemifrån. Han livnär sig som skomakare på Khartoums gator. Med ständig risk att bli rånad och utan fast tak över huvudet. David är gatupojke och snart 10 år. Alltså, helt enkelt kan jag säga att min dröm var att jag ska kunna läsa och skriva. Läsa, verkligen, det var min dröm. För jag kände mig liksom... Jag är nästan alltså 9 år gammal och jag kan inte läsa mitt eget namn. Så när jag alltså började liksom fundera så att lämna hem och fixa mitt eget alltså väg, alltså, då var jag lite deppig och sånt där. Alltså. Men när jag har bestämt alltså att det här väg ska jag ta, då har jag stängt allt av. Alltså. Stänger av alla sådana känslor? Allt känslor. Det finns ingen känsla kvar. Utan jag är tuff. Jag är inte där. Jag struntar i alla. Vill du alltså slösa med mig, jag är redo. Vill du ta mina pengar, döda mig och sen kan du ta. Men jag är levande. Du får ingenting av mig. Så du bestämmer dig för att bli stenhård? Jag bestämt stenhård alltså på gatan. Och på så sätt har jag klarat mig. Annars alltså, det går inte. Det går inte. Du kan inte vara snällt och leva på gatan. Efter 4 år på gatan får David komma in på en skola driven av en kristen hjälporganisation.
Livet förändras och David börjar drömma om att läsa på universitetet. Det här är general Omar al-Bashir. Den 30 juni 1989 störtar han den sittande regeringen. Bakom honom finns den islamiska fronten. Al-Bashir återinför hårda straff i islams namn. Och han lierar sig de närmsta åren med en rad ökända ledare. Iraks Saddam Hussein. Libyens Muammar Gaddafi. Irans Ayatollah. Och en än så länge okänd saudisk affärsman, Osama bin Laden. Bin Laden erbjuds skydd i Sudan och möjlighet att planera framtida verksamhet. I södra Sudan fortsätter det ändlösa inbördeskriget. Ett cyniskt maktspel har tagit vid. SPLA är splittrat i olika fraktioner och utkämpar en brutal maktkamp. Och i frihetens namn gör de sig skyldiga till otaliga krigsförbrytelser. Sudans grannländer stöder olika parter i konflikten. Och alla är beredda att liera sig med vem som helst för att gynna sina egna intressen. Och det är civilbefolkningen som betalar priset. Ständigt plågade av strider, svåra torker, översvämningar och gräshoppsinvasioner. Maten blir en bricka i maktspelet. Kampen om betesmarker i torkans spår leder till konflikter mellan de arabiska nomaderna och den svarta bondebefolkningen. När SPLA-gerillan dessutom förlorar sitt stöd från grannlandet Etiopien väller 200 000 hemlösa sydsudanesiska flyktingar in i området. ...1996 har det internationella samfundet tappat tålamodet med al-Bashirs regering. De anklagar honom för att stödja terrorism. FN inför sanktioner för att isolera Sudan. I Bashirs Khartoum är det svårt för en kristen sydsudanes att läsa på universitetet. Och rapporterna från Davids hemstad är knapphändiga. Han vet inte om hans föräldrar fortfarande lever. Och nu fattar David ett stort beslut. Han lämnar Khartoum och går med i gerillan SPLA. Jag har tappat hopp på allt. Så jag ser liksom, jag har ingen mamma, jag har ingen pappa, jag har ingen släkt förutom två personer som lever. Och sen varför ska jag leva så i det här, alltså, så här liv? Nej, det är bättre jag dör och döda. Men i gerillan händer också något helt annat. En dag när soldaterna gnäller över dålig mat och hård träning blir de uppläxade av en ung kvinnlig officer. Hon heter Edwina. Blev du kär i henne direkt? Ja, jag blev kär i henne. Men då hade jag ingen chans liksom, alltså, att komma fram och alltså, se något. Utan det stod alltså... stod skillnaden, alltså, vad jag finns och vad hon finns. Det finns ingen chans att jag kan liksom... Även om jag är kär, jag måste hålla den i mig bara. För du var ung, färsk soldat och hon var högre upp. Ja, precis. Mitt i våldet finns det pengar att tjäna i det isolerade Sudan. Det handlar om stora oljefyndigheter i landets södra delar. Oljan lockar kapital från Sverige, Nordamerika, arabvärlden och Kina. De internationella oljeintressenterna kommer att bli brickor i konflikten och förvärra den. Men för regimen i Khartoum förbättras ekonomin i ett slag. Och parallellt med högkonjunkturen
pågår ett febrilt arbete för att få parterna i inbördeskriget att mötas. David är 25 år och efter 2 år i krig börjar han fundera på ett annat.